Välkommen till podden Samtidigt med mig, Tina von Schinkel, och Dick Eriksson och Erik Dahlin. Idag är det torsdag den 5 maj 2022 och vi ska idag tala om vilka ämnen då, Erik? Ja, då kommer radiorösten in här igen då. Ämne nummer ett, L-galans efterdyningar. Att bränna böcker handlar inte om yttrandefrihet, säger Jonas Gardell. Gryningsräder och rivningar, åtgärdspaket mot parallellsamhällen. Ny förtroendemätning av partiledarna. Miljöpartiet saknar kandidater i var fjärde kommun. Ja, då går vi rakt över på första ämnet då, som är ganska brett och stort. Och vi kan väl inleda med att berätta lite för de som inte riktigt har hängt med. Jag var i L för något. Vad är L? L är en stor moder. Ja, man säger inte E på slutet. Nej. Franska. Ja, alltså, okej. Okay. Du får ju börja med det ut. Det är alltså franska och det betyder hon. Mm. Och franska språket, det är ju väldigt konstigt så tvida att man skriver bokstäver som man inte uttalar. Så att till exempel om det står ett E på slutet då, så uttalar man inte det. Och skriver man ett S på slutet så uttalar man inte det heller. Så att det är ju, då, om man tänker då på att man ska spara energi så borde man ju göra en rationalisering av språket, för det går massa bokstäver helt i onödan som går att trycksvärta och så vidare. Det är bara, men det är ett helt annat ämne. Jag skickar med det till Frankrikes ambassadör här i Sverige, om han eller hon hör det. Tacksamt emot det. Ja, så det betyder hon och det är ett magasin för kvinnor. Nu får du just fortsätta. Just det. Nej, men jag är för mig det att det var en modegrej. Det var det enda jag visste om det. Jo, och i alla fall, och då det har de varje år, det kallas för L-galan, och då kommer en massa människor dit i både snygga och mycket anskrämliga kreationer och visas upp för kamera. Och då var ju givetvis Ebba Busch inbjuden. Hon tackade jag skulle komma, och sen några dagar före det här L-galan skulle ske så fick hon meddelande om att hon inte var välkommen. Och vad hände då? Och, vad använder man som argument? Ska du berätta upprinnelsen till varför hon inte... Ja, precis. Det var så att hon hade medverkat i en ekointervju och där hade hon sagt att, som vi har talat om tidigare på podden, att det var ju orimligt att det blev 100 skadade poliser och inte 100 skadade islamister i samband med de här som vi kallar då för Koran- eller Ramadankravallerna. Mm. Vissa vill kalla det för någonting annat, men vi ska då kalla det för ramadankravallerna. Då blev hon starkt ifrågasatt kring det här, framförallt från vänsterhåll. Ja, och nu har väl inte L-redaktionen erkänt eller medgett det, men vad jag förstår så är det ju då den här konferensieren då, som kallas Kakan Hermansson, som har krävt att Ebba Busch inte skulle få komma. Mm. Fast det säger ju alla att det stämmer ju inte. Det är ju inte Kakan som har sagt det. Nej, de har sagt att det är redaktionens beslut. Och det är klart att det är ju de som arrangerar, så de fattar ju beslut. Men om hon säger det, jag kommer inte att leda det här om hon kommer, då är det svårt för dem att göra något annat ju. Verkligen. Och L säger så här, jag ska citera vad de säger. Uttalen som har gjorts från KD-ledaren under den senaste tiden är motsatsen till dessa värderingar, och inget vi skulle ta fokus från galan. Och då hänvisar hon till Els värderingar, och de säger då att de står för mångfald och de är emot våld. Ja, men... Mot våld? Måste man skriva det? Ja, och ändå är liksom den här Kakan då, vad det nu kommer ifrån, hon har ju uttalat sig förnedrande mot när poliser har blivit dödade i Alexander till exempel. Så hon är ju mer för i så fall våld än vad Ebba Busch är ju. Verkligen. Så det som du skrev i din tidning Samtiden, då så skrev du just det. Mm. Du kan berätta själv. Ja, du hade jättebra uttryck där. Nej, det har jag skrivit så mycket. Jo, du skrev antingen polisstöd eller antingen... Just det, precis. Ja, nej, men det är med anledning av Järva, för det är ju en fortsättning på det då. Alltså, det är så konstigt att när vänstern uttrycker sig...
hårt så att säga och försvarar olika typer av attacker mot samhället, då är det helt okej. Men när då Ebba Busch uttalar sig till försvar för lag och ordning, då är det helt plötsligt väldigt kontroversiellt ju. Och det här har ju fått en uppföljning, det du var inne på nu då. Ja. Det är ju att Jimmie Åkesson har ju sagt att han inte kommer att delta i Järvaveckan som är i juni då, Järvafältet här norr om Stockholm, om hon, den här Kakan, ska vara konferensier där, som tydligen har kommit fram nu då. Och då har ju Åkesson fått frågan om han är för cancelingkultur, det här som vänstern då driver, att man ska stänga ut det konservativa och alla som inte är vänster så att säga. Och så säger, nej det är det inte, men jag tycker inte det blir seriöst, säger han, om hon får leda den här galan. Hon kommer inte vara opartisk och Åkesson vill inte ge stöd till någon som hatar poliser. Nej, men jag tycker det är bra av Jimmie Åkesson, för han ställer ju frågan på sin spets. Mm. Antingen så stöder vi polisen eller så hatar ju polisen, precis som Kakan Hermansson de facto har gjort. Hon hade ju ett reklamkontrakt för Audi under en period, men när det uppdagades att hon skrivit flera Twitterinlägg hur illa hon tyckte om polisen, då bröt Audi det här kontraktet. Men tillbaka till Elle vill jag också bara lägga in, som är rätt intressant, för hon säger Elles värderingar står för mångfald, och du gick in och tittade på deras redaktion. Det är ju alltid kul. Och då hade de ju bilder på alla tjejer som jobbar där, men mest tjejer var någon kille. Det var ju inte mångfald, kan jag ju säga. Nej, precis. Jag gick också in och kollade, och det var en AD-assistent som var kille. Ja. Resten var kvinnor. Mm. Så att, de tekniken får männen köpa. Ja, precis. Och de har ju nära på uppnått 100% jämställdhet. Då. Men det är den här killen som fattas för att det ska bli helt jämställt. Och apropå mångfald för frågan om hudfärg, så var det ju också väldigt homogent, om man säger så. Jo, nej, men det blir intressant att se hur Järva fältets arrangör agerar nu. Om man väljer att låta Jimmie Åkesson komma och därmed markera stöd för polisen, eller om man låter Kakan vara konferensier och därmed stödjer polishatet. Mm. Och vad jag förstår så har Ebba Busch tackat ja till att vara med på Järvaveckan, vilket gör det väldigt roligt också, för då blir det besvärligt för Kakan Hermansson här. Jag tror inte sådana människor skäms överhuvudtaget. De vet inte vad det är för någonting. Nej, det kanske det är så. Mm. Ja. Men hela den här massiva aktionen mot Ebba Busch, som vi faktiskt har kunnat se om man lyfter blicken lite och tittar hur har reaktionen varit under den senaste året kring Ebba Busch, så är det uppenbarligen och tydligt att vänstern har ju ett mål, och det är att KD ska ju bort. Alltså, jag kan inte finna någon annan förklaring, för tittar man på Aftonbladet och sidor så är det nästan fånigt vad de upprepar. Det går inte en dag förrän de skriver en elak artikel om Ebba Busch. Och det är de som brukar skriva att kvinnor utsätts för hårdare granskning än män. Och inte, vi hade ju presidentval här för ett tag sedan. Inte var det någon från det hållet som skrev att det vore trevligt med en kvinnlig president i Frankrike. Nej, precis. Nej, men jag skulle vilja säga så här, att det är väl lite grann, medierna lever lite i symbios med Ebba Busch. Och det är väl lite grann samma fenomen som Donald Trump i USA och medierna där. Det visar sig att de här medierna som var starkt emot Donald Trump, de fick ju väldigt mycket högre trafik på sina sidor och gynnades ekonomiskt av att han gjorde diverse plumpa uttalanden. Och nu säger jag inte att Ebba Busch lirar i samma liga som Donald Trump vad gäller plumpa uttalanden, men ändå, hon testar ju gränser lite här och där. Och vet att hon får, alltså hon är inte så dum så att hon inte förstår att hon inte får medieuppmärksamhet. Men hon kan ju hantera det. Alltså hon sa ju inget fel i den här intervjun. Men hon kunde ju räknat ut att det skulle bli reaktioner. Och sen tänkte jag också på den här med klänningen. Jag vet inte riktigt bakgrunden till det. Att hon poserade med någon ukrainsk stil på klänningen. Men det var en ukrainsk designer, om jag förstår rätt. Så kanske var jag. Framför ryska ambassaden, det var det som var så roligt. Ja, det var det, just det. Det var det som tagningen var. Det var kaxigt. Och faktum är den enda klänning vi kommer att komma ihåg från den där Elle-galan. Den var inte ens en gång där. Så det är ju
Nej, men precis. Och, så var det med den galan. Ja, exakt. Nej, men, så hon förstår ju det här att det blir ju reaktioner och det, hon liksom, det är ju en provokation mot de som tyckte att hon skulle portas och sådär, att hon poserar på bilden och hon tar all uppmärksamhet. Men min poäng var att hon behöver den också. Alltså Kristdemokraterna är ju ett parti som, de ligger över 4%, men de ligger farligt nära. Så att jag vet inte hur det skulle bli för dem om Ebba helt plötsligt slutade och vara den här personen som var lite gränsöverskridande, eller vad man ska kalla det för. Jo, nej, men så är det. Det är ju det som är så märkligt. Alltså, jag vill ju att man ska uppmärksamma sakpolitik, innehåll och vilken filosofi och logik ligger bakom de här olika förslagen. Men jag vet ju samtidigt att media har en annan dynamik. Det är ju mer av vad som är spännande, vad som är kontroversiellt och vad som sticker ut som blir stort i medierna. Och då är ju de riktigt skickliga är ju de som kan väga ihop det där då. Både få fram ett budskap men göra det med den här knorren då. Men jag tycker ändå att hon lyckas rätt bra, för att vad hon gör nu, vilket hon inte har gjort tidigare som hedrar henne, hon står ju på sig. Mm. Den här gången backar hon inte en millimeter. Hon sa det uttryckligen, jag kommer inte backa från mitt uttalande. Nej. Och SVT eller Sveriges Radio har ju varit så fräcka som de hade ju klippt upp hennes uttalande så det lät mycket värre än vad det var. Mm. Men nu, senast idag tror jag, eller igår, så skrev hon en ny insändare i någon tidning där hon står på sig och säger polisen måste ha starkare vapen, vi måste ha gummikulor, de måste ha vatten. Kanoner, vilket alla trodde fanns. Ja. Alltså, det är verkligen ett nyttigt uppvaknande. Jag hade ingen aning att de inte hade vattenkanoner. Jag hörde ju debatten mellan Morgan Johansson och Ebba Busch i P1. Och det är så lustigt här för att Socialdemokraterna har intagit någon form av ställning att nej, men vi politikerna ska i princip styra någonting. Mm. Men om polisledningen dra slutsatsen att man behöver gummikulor och vattenkanoner, ja, men då ska vi vara där och finansiera. Men jag tänker så här lite grann, säg att 90% av Sveriges befolkning vill att polisen använder gummikulor. Även om polisledningen skulle tycka att det var fel, då måste det ändå bli så, för vi har ju demokrati i Sverige. Mm. Alltså, vi kan diskutera styrelseskicket, men så länge vi har det styrelseskick som vi har nu, så måste ju folket få bestämma. Så att Morgan Johansson kan inte sitta där som en av de absolut högst folkvalda och säga att nej, det här kan inte vi ha någon uppfattning om, utan det är polisen som ska avgöra det. Precis, när han försöker glida på det här som är ganska unikt i Sverige och Finland, i hela världen, det här med att man inte har ministerstyre. Alltså att det är en skillnad mellan departementets folk då och politiken och utövande myndigheter som polismyndigheter då. Det har inga andra länder. Jag kommer ihåg 2001 då, när det var Göteborgskravaller och Thomas Boström var justitieminister och fick massa frågor då från världspressen. Vad gör du nu? Ja, det är upp till polisen. Ja, men vad gör du? Liksom, vad beordrar du med polisen? Nej, men jag får inte beordra polisen att göra någonting. Och hela världspressen undrar, vad fan är det här för någonting? Men är det inte lite tramsigt det där? Jag tycker att vi borde... Den har fungerat det där med att hålla isär, för det finns ju en logik bakom det, att hålla isär myndighetsutövning och politiken ska styra genom budget och lagstiftning, sen ska myndigheterna utöva det. Men vi har så mycket aktivister nu i myndigheterna som, vi har varit inne på det med strandskydd och det, att det är liksom miljöaktivister som går in och vantolkar och använder politiska små undantag vid vissa tillfällen. De undantagen använder man och pressar igenom så det blir huvudalternativ i utövningen. Så att det där med ministerstyre, och det är det Morgan Johansson gömmer sig bakom då, att han får inte gå in och säga att just i Norrköping skulle man ha använt den och den taktiken. Nej, men det blir lite jag tycker ändå det blir lite tramsigt att säga att man inte har ministerstyre, för att det är ju regeringen som sätter de här direktiven till varje myndighet. Det är regeringen som utser myndighetschefen, så det är klart att det är någon form
Det finns ju ett styre och myndighet, ja, klart det finns. Och det har blivit dolt, och det är det, ja, som jag tycker är, och där Morgan Johansson försöker utnyttja det då genom att säga att men jag har inte, det är polisens ansvar. Mm. För det är ju som du säger, Erik, att om folket väljer en politik där man vill ha hårda verktyg, så är det justitieministern som ska se till att verkställa det. Och jag tror ju det att sossarna har ju mer eller mindre kidnappat polisledningen. Man får ju den känslan när man hör alla intervjuer med poliser som säger att de var beredda att göra mycket mer. Mm. Men de blev hindrade, fick order om att stå tillbaks utav polisledningen. Att den är socialdemokratiskt impregnerad. Så att en ny justitieminister i höst borde nog ta in expertis från New York eller från Israel eller någonting, som får utbilda polisen i hur man ska hantera sådana här. För jag tror att svensk polis klarar inte av det idag. Man är så politiserad. Mm. Ja, alltså för att så här, det var mycket riktigt som du sa, Tina, att man utser myndighetscheferna. Och det är väldigt enkelt för Morgan Johansson om han frågar då polisledningen, tycker ni att gummikulor vore ett bra alternativ? Och de säger nej, absolut inte. Ja, men då kanske han kan prata med någon annan som han känner, som tycker att gummikulor är bra. Jag byter ut polischefen. Ja, det har ni makt att göra. Ja, visst. Det är bara fånigt. Mm. Och sen vill jag också säga det här i podden, när vi har ju ändå ett antal lyssnare. I den här intervjun så kallade Morgan Johansson Rasmus Paludan för nazist. Och det här är, alltså det är så fruktansvärt lågvattenmärke. Därför att han motiverar då med att han är nazist för att han inte vill ha islam i Danmark och Sverige. Men samtidigt så skulle han ju aldrig kalla muslimer i Mellanöstern som inte vill ha kristna där för nazister. Mm. Nej, och hur lågt det är visar ju att Putin har ju anammat samma sak. Socialdemokratiska taktiken. De har ju gått ut med valaffischer, eller vad det nu är, affischer med Astrid Lindgren och andra kända svenskar som är nazister enligt rysk propaganda, för att visa ryska folket hur nazistiskt Sverige är. Så det här, det hela stycket. Nej, de borde sluta med det, för de framstår ju som putinister, hela gänget. Ja, de är ju... Men han har ju inga svar. Hans svar var att nej, men jag kan inte göra någonting med polisen, för det är de som bestämmer det. Det enda vi har gjort är att vi har skjutit till mer pengar. Ja, men det är en klassisk socialdemokratisk lösning på ett problem. Man kastar pengar på det och så tror man att det ska lösa sig, men man utövar inte någon styrning då. Och sen för andra, ja nej, men vi vet, alltså, det enda vi vet är att Rasmus Paludan vill Sverige illa. Men vi vet inte varför. Och när det kommer en dansk nazist och ställer till det, ja, då blir det så här ungefär. Eller, inte ordagrant, men så här, de har inga svar. De skjuter över problemet på alla andra än de själva. Mm. Och jag menar, först var det Lars Vilks, och den situationen kunde de inte hantera. Först var det Sverigedemokraterna som fick sin hemsida nedstängd 2006. Ja. Och Laila Freivalds. Ja, Laila, ja. Justitieminister Freivalds gick till Säpo, och Säpo gick till serveransvariga och fick ett partis hemsida nedstängd. Mm. För att han har visat sån här, de här danska satirteckningarna då. Mm. Så att sossarna är skitdåliga på att ta hand om problem som de inte, alltså de är ju, det partiet är ju skapat för när Sverige var fattigare och man skulle ge arbetarklassen bättre villkor, så att säga. Så är deras organisation riggad, och nu har vi inte de problemen. Man har inte den typen av fattigdom, utan det gäller att folk ska komma i arbete och så vidare. Det är inte det som står högst på agendan, utan det är moraliska frågor, och då är de helt värdelösa. Nej, men polisförbundet, alltså fackförbundet för polisen, har ju också en megafon åt regeringen, som säger att tyckte att Ebba Buschs uttalande var oerhört.
Precis. Nej, det, det är också liksom, det finns familjeband har jag hört mellan regeringskansliet och Morgan Johanssons statssekreterare är gift med kommunikationschefen på Polisförbundet. Ja. Så det går ju snabba puckar där, tror jag. Ja, det tappar ju all trovärdighet när man politiserar på det sättet. Ja. Mm. Men sista tagningen på det här med Ellegalan då. Ja, och Järvaveckan. Och Ebba Busch klänning. Det var ju någon, som jag förstår det, inom Kristdemokraterna som tyckte att den här, när hon står och poserar i klänningen, så var det väldigt kul att klippa in ett lejon och en vapensköld med 3 kronor. Mm. Och då var det vänstertwitter som uppmärksammade att det här såg ut som ett skivomslag från Ultima Thule. Lejonet från Norden, tror jag den skivan heter. Ultima Thule är då lyssnat. Ett national... Ja, precis. Det är ett band som har texter som är Sverigevänliga, kan man väl säga. Mm. Och de är ju absolut inte portade från Spotify eller så, utan vilket de hade varit om de hade ägnat sig åt hets mot folkgrupp eller sånt där. Så det är ju... Nej, det är ju nation... ja, alltså, hävdar Sverige som nation, så att säga. Mm. Ja, precis. Det var ju bara det att Ultima Thule hade ju i sin tur tagit den här från Moder Svea. Det var, men liksom... de hade liknande skivomslag alltså. Ja, precis. De hade Moder Svea på ett skivomslag med vapenskölden och med lejonet. Mm. Och då får alltså de här vänsterdebattörerna på Twitter, det var ganska många faktiskt, som kopplar ihop då Ebba Busch med Ultima Thule och inte med Moder Svea. Det visar vilken låg vad ska man säga, insikt de här vänstertwittrarna har. Av. Fast det visar också på att de lyssnar på Ultima Thule, annars hade de inte kommit ihåg det här. Ja, nej, men det är liksom, avslöjar de sig själva. Ja, nej, men det är det här, varenda, de har någon sorts Tourettes, ja, att liksom varenda gång någon politisk motståndare gör någonting som överhuvudtaget kan kopplas ihop med något som är lite, vad ska man säga, shady. Lite, nationalism har varit shady. Det, det har varit någonting som man ska stämpla som något fult. Liksom, för att Sverige ska ju vara den humanitära stormakten i världen sedan Olof Palmes tid. Och då får man inte hävda svenska nationella intressen. Liksom. Men det håller ju på att ändras nu. Så snart kommer ju det samhällsdebatten vara fylld med det. Och då kan de där twittrarna dra någonstans. Ja, nej, men det var ju till och med så ett tag att, liksom, att ha svenska flaggan på fel ställe. Mm. Var liksom. Mm. Men jag tror att där har Sverigedemokraterna gjort en insats. Ja, faktiskt. Att, ja, då går vi över till nästa ämne som är, handlar om Jonas Gardell som har skrivit en artikel i en tidning som vi inte gillar riktigt. Ja, om yttrandefrihet var det, va? Jag begär ordet här i 10 minuter. Nej, det får du inte 10 minuter. Han tycker då att bränna böcker handlar inte om yttrandefrihet, säger han. Och då syftar han ju då till det här som vi varit inne på. Om den här dansk-svensken är ju faktiskt Paludan som eldade Koranen. Ja, precis. Jag har gjort en liten utläggning här i alla fall. För att då kan man undra, så här, varför tar vi upp den här debattartikeln överhuvudtaget? Det är bara någon konstig människa som har skrivit här i någon tidning. Men så här, ja, Expressen är en av Sveriges största tidningar. Och jag som är uppväxt då var ung på 90-talet. Jag var barn på 80-talet och ung på 90-talet. Jag har ju vuxit upp med Jonas Gardell som någon sorts liksom proffstykonom. Ja, nej, det har han väl kanske inte varit. Han var väl lite smårolig här och där. Rolig, ja. Ja, absolut. Men han har ju även då på den tiden så var han ju lite politisk. Och det var han absolut inte ensam om, utan det var ju kulturpersonligheter som var väldigt upphöjda i media och så, som uttalade sig lite här och där inom politik och fick ett enormt genomslag. Alltså, jag tror att de som är ungefär lika gamla som jag, är runt 40 och över, de förstår nog vad jag menar med det här. Alltså, Jonas Gardell har ju varit något av en ikon liksom, som man inte ifrågasätter. Så du menar det han säger är tyngd? Finns det tyngd i? Alltså? Oerhörd tyngd skulle jag säga. Men nu börjar hans stjärna dala, eller vad man säger. Men trots allt, han får komma till tals på Expressen.
Det hade inte vem som helst fått göra. Mm. Men jag vill bara liksom försöka föra i bevis här att Gardell är en extremist. Alltså vi har under så många år lyssnat på extremister. Mm. När alltså, Sverigedemokraterna började kalla Miljöpartiet för extremister och kanske Centerpartiet också, jag kommer inte ihåg nu, men det är liksom, folk måste börja tänka annorlunda på att det är kanske Sverigedemokraterna som är normala. Det är bara det att vi har liksom gått, vi har flummat ut här ett antal decennier och kallat extremister för normala och normala för extremister. Mm. Men i alla fall, jo, det är så att han vill förbjuda eldning av böcker. Det ska alltså vara förbjudet att elda vilken bok som helst. Och det är så här att anledningen till att han föreslår ett generellt förbud, det är ju att inte ens han kan dra någon gräns mellan vilka böcker man får elda och vilka man inte får elda. För om han skulle säga att man inte får elda Koranen, mm. då skulle man inte få elda Bibeln heller. Och sen finns det ju andra, kanske religionsfilosofiska böcker. Ja, ska man inte få... Mm. Du vet, så intelligent är han, så han fattar. Man kan inte göra den gränsdragningen. Men för att slippa få Koraner eldade och uppröra muslimer då, så föreslår han ett förbud av eldning av alla. Jo, så här. Det börjar ju då med att han beskriver hur nazister i Tyskland på 30-talet stormade institutet för sexualvetenskap som inhyste dåtidens centrum för homorörelsen. Och på det här institutet så mördade nazisterna medarbetare och de vandaliserade inredningen. Och några veckor senare så brändes institutets böcker på bål. Mm. Men vilket var värst då? Ja. Alltså jag tycker han bagatelliserar ju mördandet av människor och jämställer det med att bränna lite papper. Alltså jag tycker han är helt bakom flätet. Ja. Men alltså han bygger upp en dramaturgi här. Mm. Han börjar med någonting. Ja, man börjar med någonting som alla tycker är vidrigt, mördande. Sen är vandalisering och sen bränning av böcker. Mm. Observera, andras böcker. Det var inte nazisterna som hade gått till en bokaffär och köpt de här böckerna. Nej, utan det var de plundrade där instituten, la ihop det och brände på bål. Ja. Och nu måste jag faktiskt citera artikeln här. Så här skriver han. Att ta ställning för Rasmus Paludans rätt, inom citationstecken och rätt, att bränna Koranen och kokettera med det som, om man i och med det intar en modig politisk inställning, är historielöst och ärligt talat naivt. Naivt i en tid då våra liberala demokratier blir allt färre och Kina tillsammans med Ryssland utropat en ny auktoritär världsordning. Alltså nu har man kommit ungefär halvvägs in i artikeln här. Och den gode Gardell då har lyckats med konststycket att nämna Nazityskland, Kina och Ryssland samt insinuerat att den liberala demokratin är i fara. Ja, men det är en ganska komplicerad mening. Jag måste uppriktigt ärligt säga att jag hängde inte riktigt med. Nej, förlåt, jag betonade lite fel här i början. Det gör ingenting. Men det var ju så komplext här. Jag är inte riktigt med på vad han vill ha sagt. Nej, men alltså det är ju så här... Vem är det som är naiv egentligen? Ja. Skulle jag vilja fråga. Precis. Ja, precis. Och det här är ju ganska liksom klassiska grepp, att man associerar Sverigedemokraterna med Nazityskland eller nu med Putin eller så här. Men nu tar ni liksom från tårna ordentligt. Så han har ju både hängslen, livrem och knäppt ihop brallorna med skjortan. Det är så här, ingen vill ju bo i Nazityskland, Kina eller Ryssland eller i en godtycklig auktoritär diktatur. Det är min tagning på det här. Vilket kan bli resultatet om den liberala demokratin faller. Det är så alla som läser det här målar upp. Oj, det kan bli hemskt. Och efter den här uppbyggnaden så kommer den retoriska piruetten. Följande skriver han. Att bränna böcker är inte att uttrycka en åsikt utan att utföra en våldshandling. Och det är alltid ett försök att hindra yttrandefrihet. Så att nu har han då byggt upp det här och sagt att nazisterna bränner böcker. Och att då vi är naiva som tror att
att bokbränning är ett uttryck för yttrandefrihet. Men jag måste bara fråga här då, att bränna böcker är inte att uttrycka en åsikt utan att utföra en våldshandling. Så att Rasmus Paludan uttryckte alltså ingen åsikt. Han, jo, det var ju det han gjorde. Ja, det var exakt det han gjorde. Ja, precis. Mm. Och Jonas Gardell ska vara oerhört tacksam för vad Paludan egentligen gjorde. För Paludan ville visa på, som Jonas Gardell uppenbarligen inte har fattat, han ville visa på att de här människorna ställer inte upp på det svenska rättssystemet. De ställer inte upp på en demokrati för det fria ordet, för öppenhet och framförallt att man accepterar och tolererar homosexualitet. Mm. Det ställer de inte upp på. Mm. Nej, precis. Ja, men skicka in en Pride-tåg i de här utanförskapsområdena, ska vi se vad som händer. Ja, precis. Mm. Ja, och det skulle han aldrig våga. Nej, precis. Och liksom att en person som försöker resonera filosofiskt och som inte förstår logik, alltså det blir som paj av alltihopa. Mm. Alltså att det är inte, vad var han sa där, att det är alltid försöka att hindra yttrandefriheten att bränna en bok. På vilket sätt hindrar det? Yttrandefriheten, det finns ju miljontals exemplar av Koranen. Alexander Bard har ju skrivit väldigt bra om det här. Har man köpt en bok och bränner upp sitt eget ex, hur var det Alexander Bard sa, då är man ju fullständigt dum i huvudet om man tror att inte någon annan kan läsa den boken. Mm. Som om det inte finns då miljontals andra exemplar. Ja, ja. Alltså, Gardell är fullständigt bakom flötet här. Mm. Men varför skriver han som han gör? Alltså jag kände nästan som att det var nästan ett beställningsjobb. Han har fått skriva av sin bror något, där av, vad heter det? Ja, skriv någonting om det här, att det här är hot mot yttrandefriheten och hot mot demokratin. Skriv det. Mm. Det är lite krystat text. För att det är ju helt rätt som Dick säger, att det finns ju flera kopior. Mm. Men man kan ju tänka så här, ja, men för flera hundra år sedan, när man innan boktryckarkonsten, och det fanns ett, kanske bara fanns ett enda exemplar av en bok, och kanske till och med även när nazisterna brände böcker. Det kunde ha varit unika exemplar och så. Och på den tiden fanns det ju inte digitala kopior, såklart. Precis. Men idag finns det ju det. Ja, och det här är ju, så att han gör så här. Och det här måste ju Gardell, han måste ju rimligen förstå det här. Att det påverkar ju inte ett dyft. Om någon människa vill läsa Koranen, så att Rasmus Paludan bränner en koran, det påverkar ju inte den personens möjlighet att läsa Koranen. Nej. Alltså inte ett dyft. Nej. Noll. Det handlar inte om det. Handlar inte om yttrandefrihet. Precis, men eftersom han är en extremist, enligt min uppfattning då, Jonas Gardell, jag anser att han är en extremist, så bygger han upp artikeln med en välformulerad dramaturgi som alla håller med om. Sedan gör han en gravt ohederlig jämförelse mellan den situationen och dagens situation. Således vill han få läsarna att tro att det i princip inte är någon skillnad mellan nazister som bränner andras böcker och en islamkritiker som bränner sin egen bok. Och givetvis då så drar han upp det här att han har blivit förföljd på grund av sin homosexualitet, och att då läsaren ska få sympati för honom. Men alltså, man får inte förblindas av det här, utan hans budskap är totalitärt. Mm. Han avslutar artikeln med: låt ett eventuellt förbud mot bokbränning inte bara omfatta Bibeln eller Koranen. Förklara alla böcker heliga. Mm. Och så här, förbud, det måste ju följas med en sanktion. Då tänker jag så här. Är sanktionen? Ja. Men tänk så absurt att man köper en bok för egna pengar. Och sen av någon anledning vill man elda upp den. Att man då kan dömas till böter eller fängelse. Ja, jag kastade häromdagen hur mycket böcker som helst på soptippen. Det är ju samma sak ju. Precis, och det är början på slutet för den liberala demokratin, vill jag hävda. Precis, bra poäng där. För jag kommer ihåg här att om det var Sveriges Radio eller Sveriges Television gjorde ett reportage någon gång om när man åkte ut till en sopstation och talade om att titta här har de hällt i flera hundra böcker och de bränner de här böckerna som har slängts på soptippen. Och då blev det en diskussion om det. Jag kommer inte ihåg hur länge sedan detta var. Det var inte så innan myren har vi inte ens kunnat ta emot böcker. Men det är ju det. Det finns en historisk trauma här i att det var bokbål på 30-talet. Men då är det ju precis som du säger. Det var ju plundringar i huvudsak av där man liksom gjorde det av en liksom organiserat med
annan typ av våld. Där så här, bokbålet var ju bara en del av det hela. Va? Och då vill Gardell göra kopplingen till allt det andra som också skedde. Så att säga. Men det är ohederligt att göra det, för att en bok är ju som sagt ett exemplar av flera tusen, och det är papper. Det är ingen som blir skadad. Jag tycker Paludan sa ju det rätt bra när han var intervjuad i Riks. Alltså, när en trafikolycka händer, då blir människor skadade. De blir offer. När någon använder yttrandefriheten är det ingen som blir skadad. Och jag tycker det är en väldigt bra filosofisk jämförelse. Utan det är ju de som blir stötta av det och irriterade på det som sägs. Men då har vi ju just yttrandefriheten, att då kan man argumentera emot. Då kan man ordna debatter, man kan ordna demonstrationståg eller vad man vill, så att säga, där man propagerar för sin ståndpunkt, så att säga. Det är det som är yttrandefrihet, inte att tysta någon. Nej, men man undrar faktiskt vad som ligger bakom hans text, ärligt talat. För att, som jag sa tidigare, att han skulle ju vara en död man faktiskt. Mm. Det är ju dödsstraff på homosexualitet i många länder. I Iran hänger man i Iran, Afghanistan. Det är förbjudet i Somalia. Det är många, många länder, framförallt där det kommer stora grupper hit i Sverige, som där det är förbjudet att vara homosexuell. Så att jag förstår inte riktigt vad han är ute efter här, just när det kommer från honom. Nej, men han vill vara en i PK-gänget. Det är liksom den svenska etablissemangets krets liksom, och bli för ryggdunkningar av Så kan det vara. Men han tänker så långt. Nej, så långt sen näsan räcker. Ja, det är ju svårt också så där. Nu kommer vi in på lite sidospår här, men man sätter ju ofta sina politiska uppfattningar väldigt tidigt i livet, och det är svårt att ändra på det. Jag kan bara nämna, jag nämnde i podden förut, men det var en bekant till mig som blev rånad på sin klocka 2 gånger faktiskt. Och andra gången blev han så illa misshandlad så att han har en permanent skada på hjärnan. Så att det påverkar inte tanken, men ibland måste han liksom faktiskt sänka ner huvudet i kallt vatten för att liksom kyla ner. Ja. Men du vet, jag försökte lite grann att prata politik med honom och tycker att det är för jävligt och vi måste göra någonting åt det här. Men nej, SD, det är ingenting som han liksom överhuvudtaget, nej, det vill han inte vetas vid. Och det är lite grann som Jonas Gardell här. Ja, men om han nu, man kan ju liksom stå och argumentera med honom hur mycket som helst, men så här, förstår du inte att om vi välkomnar de här människorna som kastar sten mot polisen och inte bryr sig om polisen dör överhuvudtaget, bara för att någon provokatör har bränt en koran. Om vi tar emot ännu fler av de här, ja, då kanske dina rättigheter som homosexuell också äventyras. Förstår du inte det här? Åk ner till Saudiarabien, gå runt med Pride-flaggan. Skulle du säga nej, ja, nej, jag hatar fortfarande SD, skulle han säga. Det går inte in. Nej. Man kan inte hjälpa de här människorna. Det är precis, och man måste argumentera som det vore barn. Vilket i och för sig Magdalena Andersson gör också. Hon argumenterar som det vore barn. Och hon sa ju faktiskt häromdagen, så sa hon att det här med bokbål, det hör hemma på historiens skräphög. Så hon är ju inne på samma linje. Men de kör ju med det här skrämsel. Lite som han gjorde också i inledningen, en skrämseltaktik. Ja, det kanske är det som är det yttersta bakom att det socialdemokratin har inga svar på de problem som landet har drabbats av nu på de senaste 20 åren. Och då är att skrämma med de som har svar, det vill säga Sverigedemokraterna, det är det enda svaret de har, liksom. Och det är att skrämmas med allt det här då med rasism, nazism, Putin, ja, alla de här sakerna. Va? Det är det enda de har. Det enda de har kvar, jag tror också det. Ja, ska vi gå över till nästa ämne? Ja. Som vi ligger nära ämnen hela tiden. Det har varit mycket sånt i veckan. Jimmy Åkesson och Sverigedemokraterna har presenterat ett åtgärdspaket mot parallellsamhällena. Och det här är ju då konkreta åtgärder som han tycker att det borde införas. Och lite snabbt, ska jag bara dra lite snabbt vilka punkter det var.
Han säger först och främst ska det ske en kartläggning av parallellsamhällena. Det måste ske genom en folkräkning. Och där kan man då, det har ju skett, vi ska prata om det lite sen, tillkännagivande i riksdagen. Han vill att man ska införa gryningsräder mot områden när man ska verkligen gå in och titta vilka är det som befinner sig där illegalt. Och hittar man folk som befinner sig illegalt så ska de utvisas. De ska sättas i förvar och så ska de utvisas. Det ska ske en omedelbar utvisning, säger Jimmy Åkesson. Samtliga samordningsnummer ska makuleras. Man ska börja om från noll. Man ska införa biometriska data på dessa personer. Och ska man börja om från nya samordningsnummer. Och han pratar även slutligen om att getton ska rivas eller uppfräsa dessa områden. Mm. Använde han sig av ordet getton? Nej, Tobias gjorde det. Men han är ju lite radikal. Nej, men han sa att danskarna benämnade det. Så, återgav det danska politiken. Gettopaketet kallas det för i, där. I Danmark, ja, precis. Ja, precis. Så att, men vi alla vet ju vad de som syftas. Jag lyssnade på presskonferensen här och det där med att riva, det är ju det att man, det har ju även då lokalpolitiker och lokala poliser sagt att en del av de här betongförorterna är byggda på ett sånt sätt så att de är väldigt lätta för gangsters att försvara. När polisen kommer så måste de åka in vid en väg och så är husen byggda som en cirkel så att säga, så att det är väldigt lätt att, som en borg liksom, det är lätt att försvara, och det där borde ju då ändras på så att det går att komma in med polis utan att behöva att de här mobbarna inte får lika lätt att hålla polisen borta. Och sen var jag insatt och tog upp det, för jag läste också en artikel om det här, de här utanförskapsområdena som nu har blivit utanförskapsområden. Mm. Byggdes ju inte som det. De byggdes ju då när Sverige behövde mycket bostäder. Men det fanns faktiskt en arkitekt skrivit en väldigt bra, han skrev att när de här betongförorterna byggdes då på 60-talet och 70-talet, då fanns i botten en ambition om segregation, fast det var ju då mellan arbetarklass och medelklass. Mm. Sossarna ville att arbetarna inte skulle beblandas med villa och radhusägare. Mm. Och därför byggde man de här sexvåningshusen eller högre i särskilda områden. Och 5000 skulle det vara. Ja, det skulle vara segregation, och det har man verkligen fått. Ja, men det finns inga naturliga samlingsplatser på de här, utan de hänger liksom, och det gör också att man inte har liksom lite koll på vilka som bor där. Mm. Och de här enorma husen, så det finns poänger med att riva och bygga nytt, absolut, det tror jag också. Och han pratade om att man kanske skulle ha bostadsrätter istället, att man äger och så. Men vad jag ville bara tillägga på den här presskonferensen, när de går igenom de här punkterna, så säger de då, är det några frågor på det? Och då sitter några journalister och då räcker upp handen direkt. Ja, första frågan, kommer ni rädda SAS? Och sen andra frågan var, men regeringsbildningen då? Vad hände med regeringsbildningen? Jag tror NATO var första. Ja, NATO var första. Det var i och för sig samma, lite säkerhetsaspekt. Mm. Men jag tycker Jimmy Åkesson, jag hade blivit skitarg. Ja, jag hade blivit skitarg. Men det där är ett fenomen som kommer från USA. För där passar alltid journalister på, när presidenten dyker upp någonstans så kastar man alltid frågor om allt möjligt på honom. Även när det är statsbesök, jag vet inte om man har tänkt på det. Och amerikanska presidenten sitter bredvid gästen då, som är statsminister eller premiärminister eller president från något land. Då kastar journalisterna frågor om dagsaktuella frågor till presidenten. Alltså man struntar, man struntar i det här sammanhanget. Är det ju inte ens en statsminister, så det är ju inte relevant. Han är partiledare. Ja. Så att, jo, men jag nästan gång får faktiskt Jimmy Åkesson säga till dem och säga så här, tar ni inte den här frågan på allvar så är dörren där. Ni måste faktiskt lyfta den här frågan i pressen. Vi måste göra någonting åt de här parallellsamhällen. Vi kan inte ha ett land, eller hur? Har ni inte med det? Ja, men det är ju samtidigt det. Och ordet är fritt, så att säga. Ja. Journalister kan ställa frågor om vad som helst när de möter då en Men det var ganska makthavare. Arrogant, tycker jag. Jo, nej, men det är ingen god etikettsed, så att säga, när journalister gör på det sättet. Men det är helt normaliserat i USA. Okej, men vi går tillbaka till punkterna då, vad han föreslog. Eller sa, det här med folkräkning, det måste vi prata lite om, att det här är faktiskt, det är lite roligt.
väldigt dyft och kan det. Ja, precis. Nej, men alltså, det är ju, gryningsräder är ju ett dramatiskt ord, men det är ju alltså oanmälda. Alltså att myndigheter ska göra oanmälda nedslag då i olika bostadsområden och knacka dörr och så vidare. Jag vet inte exakt hur man gör när folk inte öppnar dörren. För vi hade ju förr det här med tv-licensen. Då gick ju Radiotjänst, eller vad heter det bolaget nu, runt och knackade dörr hos de som inte hade betalt den här radioavgiften. Ja. Det hände mig en gång. Ja, det gjorde det. Jag har aldrig drabbats av det. Då var jag inte hemma, då hade vi barnflicka på den tiden och hon öppnade dörren och så, jag vägrade betala den här dumma avgiften som för jag tyckte det var så hemskt. Och då så hade jag sagt till henne, var den kommer, så frågar någon efter stevelse, så säger nej, men så öppnade hon dörren och så frågar hon, så har ni till sig? Ja, så så där åkte jag på det. Så du har fått betala efter, fick betala efter det. Ja, nu får det. Ju alla betala. Nej, nu får alla betala som nu skatt. Precis. Nej, men alltså det är ju så att gryningsräd, det är ju ett retoriskt lite tillspetsat ord. Va? Det är egentligen kontroll av radio- och tv-licensnivå på det. Om man inte nu, det tog ju någon journalist faktiskt upp där, det här med att om någon inte öppnar så att säga, ska då myndigheterna kunna låsa upp dörren och kolla om det är någon inne. Så att säga. Det är en juridisk aspekt på det hela. Så det där måste man titta mer på. Men jag tycker det där med samordningsnummer, tycker jag, det är ju något man kan göra omedelbart. Men han fick ju hårda, när han var intervjuad Jimmy Åkesson i TV4, då fick han väldigt kritiska frågor kring det här. Då frågade han, hur ska det gå till? Ska polisen komma och hämta treåriga barn? Eller hur ska det gå till? Men när Socialdemokraterna hade sin presskonferens, när de skulle berätta vad de tyckte, tog ju de ganska lång tid efter de här ramadankravallerna innan de överhuvudtaget sa vad de tänkte göra. Då kom de med förslag att det skulle bli mer tvingande insatser för föräldrarna, men de kallar dem för öppna insatser. Inga frågor på det, inga frågor hur det skulle gå till med de här tvingande så kallade. Nej, just det, precis. Så det är ju lite skillnad på vem det är som säger det. Ja, precis. Jo, det är ju det. Nej, men det är ju det. Sossarna säger öppna, medan Sverigedemokraterna säger gryningsräd. Och då, alltså det är ju det, man triggar igång olika tankebanor. Men det här med öppna blir väldigt flummigt då, för då vill, om det är öppna, hur kan det då vara tvingande? Ja, det går ju inte ihop så att säga. Men jag vet inte om det här är det absolut mest effektiva, för att man kan ju bara upprätta det här. Det heter ju REVA. Jag vet inte exakt vad det står för. Men då det man gjorde då, det här har jag fått ifrån podden God Ton. Jag vet inte, det går väl säkert att googla upp någon källa på det. Men då tog man ju bara plankare i tunnelbanan. Och så kollar man, när de hade plankat, ja, då kollar man, ja, har du rätt att vara i landet? Och det visade sig då att det var ju, ja, konstigt nog så är det så att personer med mörk hudfärg är lite överrepresenterade i kategorin folk som inte har rätt att vistas i landet. Och planka. Och planka också, men ja, det, så kan det vara. Men alltså då, jo, exakt, precis. Eller? Jo, precis. Bra Tina, exakt. Det var ju så det var. Men då fick man det här till att polisen går bara på utseende på personer. Men nej, de hade ju plankat. Så man kan ju börja med sådana saker. Så här, kolla, dels ta biometriska data så fort man ska få någon form av utbetalning från staten. Oavsett om det är subventionerade mediciner, eller om det är barnbidrag, eller socialbidrag, eller vad det än är. Till och med kanske, nu är det inte staten, det är ju statsmissionen, men i princip om du tar emot en soppa liksom, från ett soppkök, då ska du kunna visa din identitet och att du har rätt att vistas i landet. Och såklart, om man åker dit i en kontroll, att man har plankat på tunnelbanan eller kört för fort eller vad som helst. Så att det där är de lågt hängande frukterna. Det här att idka gryningsräder i utanförskapsområdena, det är ju en ganska högt hängande frukt. Jag säger inte att, alltså jag utesluter inte det, men nej, det måste ju, ja, precis, det måste ju gå igenom så att det blir på ett rättssäkert sätt. Men det är ju som du säger, gränspolisen var det ju som gjorde det här inre utlänningskontroll då på tunnelbanan. Och det blir ju så kritiserat att Reinfeldt-regeringen sprang och gömde sig. Det var ju 2013 det här. Och det är ju så, då märkte ju polisen att det fanns ingen som backade upp. När de följde lagen och gjorde det de skulle,
så sprang hela politiska etablissemanget och gömde sig eller höll med de här vänsterextremisterna då, som hävdade att alla har rätt att vara i Sverige och alla har rätt att komma över svenska skattepengar. Och det är ju det som Sverigedemokraterna är ju en reaktion på, det, på den slappheten så att säga. Och då är det ju rimligt att, jag tycker det där med samordningsnumren, att de annulleras allihopa. Men det är ju en säkerhetsfråga. Ja, nu har vi haft tre allvarliga fall med grova brott. Vi hade ju Akilov som är i Drottninggatan som utförde fruktansvärt terrordådet. Vi hade Vetlanda-dådet och nu den här afghangruvhålsmannen, vad han kallas. Ja, alla de där var ju utvisade fast ändå var kvar i landet. Ja. Så att det är klart att det är en säkerhetsfråga. Jag förstår inte hur man kan ifrågasätta det. Nej, men det är en lång kamp. För 2013 då fanns det liksom väldigt lite. Ja, Sverigedemokraterna fanns ju i riksdagen och backade väl upp det. Men i övrigt så var det ju alla sprang och tog avstånd från det. Och det är ju det. De här åtgärderna måste ju trappas upp. Så att säga. Men de måste ju samtidigt vara rätt säkra. Ja. Men nu ska det bli en folkräkning, eller hoppas man, det är tillkännagivande, alltså en uppmaning från riksdagen till regeringen att nu är det folkräkning som ska gälla. Mm. Det kommer ju inte ske. Men det, det berodde på att en socialdemokrat röst eller tryckte på fel knapp. Ja, det är ju vansinnigt roligt. Ja, precis. Nej, det är ju det. Riksdagen kan inte genomföra någonting, utan riksdagen uppdrar åt regeringen att genomföra. Ja, åtgärdspaket mot parallellsamhällen hette det här. Och det kanske är dags att spela upp det här video. Just det. Apropå från pressträffen. Ja, för jag vet inte hur det är mer, men jag blir ibland frustrerad över att man då har en debatt eller intervju med någon politiker från de andra partierna om ett migrationsrelaterat problem. Men man nämner knappt migrationen. Som de här koranupploppen då. Ja, då talar man, ja men det här, polisen borde haft vattenkanoner. Jo, förvisso, men de har ju aldrig haft vattenkanoner. Och vi har inte behövt vattenkanoner. Och det var ju som någon annan sa som jag hörde väldigt klokt att ja, men jag vill ju leva i ett land där man kan gå ut och bränna en koran utan att polisen ens är där. Mm. Alltså, det är så här, ja det är ju bra om vi ger polisen mer resurser så att de kan stävja upploppen. Men målet måste ju vara att vi hamnar i ett samhälle där man inte ens behöver polisen. Nej, där människor inte gör upplopp. Ja, jag skulle kunna gå ut i mitt lokalsamhälle och bränna en koran. Ingen skulle bry sig. Det är dit vi vill sträva. Och om vi ska komma dit, ja då måste vi faktiskt ta itu med grundproblemet. Men nog om det. Nu ska vi lyssna på hur han ser på grundproblemet. Magdalena Andersson har ju inte minst sen hon tillträdde sagt att hon vill vända på varje sten för att komma åt den grova brottsligheten. Sanningen är att svaret på brottslighetens orsaker inte finns under någon sten. Utan svaret finns under det berg av massinvandring som är så stort att det kastar sin skugga över hela Sverige från norr till söder. Bara den mest naiva socialdemokrat kan undgå att se sambandet mellan invandringen från Mellanöstern, Nordafrika, Centralasien och de problem som Sverige har drabbats av. Det är också så att Magdalena Andersson ljuger. Ja, och vad han säger i fortsättningen så säger han att Magdalena Andersson inte kommer göra någonting åt det här. Hon ljuger, hon vill inte vända varenda sten. Säger han. Ja, just det. Mm. Annars hade hon gjort det, menar han på. Ja, definitivt. Och det är så här, jag tycker att från början, till att börja med så måste man konstatera vad det här beror på. Alltså, om du blöder ymnigt från armen så, och du sitter och skär dig i armen, så måste du ändå så här förstå att det beror på att du skär dig i armen. Det är inte så att vi måste skaffa bättre plåster eller läkarvård, utan du måste sluta skära dig i armen. Det är det första du måste göra, precis. Ja. Sen kanske man konstaterar att vi kan inte sluta, den här patienten kan inte sluta skära sig i armen av någon oklar anledning. Men man måste ändå konstatera det, och jag tycker att det vore väldigt smakfullt av de här partierna som har ställt till med den här problematiken att de faktiskt kan erkänna det. Mm. Det här är ett migrationsrelaterat problem.
svensken orsakar inte parallellsamhällen. Nej. Utan det är, ja, ursäkta uttrycket, men det är invandrare som gör det. Sen finns det massa invandrare som tillför väldigt mycket positivt till Sverige. Men man kan inte komma ifrån det faktum att det här är ett invandringsrelaterat problem. Men Magdalena Andersson har ju erkänt det här. Hon står ju där på en ny presskonferens och säger samhället har varit svagt, integrationen har varit dålig och invandringen var för stor, står hon helt plötsligt och säger. Precis som om hon representerar något annat parti. Plötsligt. Alltså, det var ju nästan makabert att titta på henne. Jag förstod inget. Nej, det var många som kommenterade det här. Det här var ju den bästa reklamen mot den sittande regeringen. men det men sen händer ju ingenting. Nej, alltså det är retorik hit och dit. Och Morgan Johansson erkände ju 30 minuter program i höstas som en skolpojke där till slut att det fanns vissa problem. Mm. Men de, som sagt, retoriken är en sak, men sen är det just vad är det? För det är ju det. Politik handlar till sist om vilka åtgärder man vidtar genom att lagstifta eller tilldela budgetmedel. Och där gör inte sossarna någonting. Va? De klarar inte av att ta i de här problemen. Nej, men så här, då måste man ju gå vidare. Okej, då är vi överens om det. Invandringen har varit för hög. Och då är ju slutsatsen att man borde dels stoppa invandringen och sen kanske förmå folk att flytta tillbaka. Just. Det är en ganska naturlig slutsats. Och man gräver ju inte ens i den här frågan. Vad vet jag? Innan vi har börjat analysera det hela, det kanske finns de som faktiskt vill flytta tillbaka frivilligt med ett generöst bidrag. Det kanske finns de som ska utvisas med kraftfullt. Men man, det som Dick säger, man går ju inte vidare efter den här slutsatsen. Nej. Och det verkar som att man faktiskt rent motvilligt vill dra slutsatsen. Och jag tänkte på det som Magdalena Andersson sa också, att vi har inte byggt Sverige tillräckligt starkt. Så sa hon ju. Det är helt fel. För svensken har ju byggt Sverige jättestarkt. Innan massinvandringen så hade vi byggt Sverige tillräckligt starkt. Mm. Att hon på något sätt lägger över, ändå trots att hon kommer på det här, att invandringen har varit för hög, så lägger hon ändå över ansvaret på vi har inte byggt Sverige tillräckligt. Jo, svenskarna har byggt Sverige tillräckligt starkt för svenskar. Men svenskar har inte byggt Sverige tillräckligt starkt för främlingar, om man nu ska, jag vet inte vilket uttryck man ska använda till slut. Och det är ju inte svenska folket, för svenska folket har ju alltid varit emot ökad invandring. Det visar ju SOM-institutet, så de har mätt sedan början av 00-talet eller mitten av 00-talet. Så det har alltid funnits 60-70% som har sagt att man är emot, för om man ställer frågorna så konstigt, men man är emot en ökad invandring. Det har alltid funnits en stark majoritet för det svenska folket, men de etablerade partierna har struntat i folkviljan. 7 av 8 partier är de som ska kallas vi. Det är de 7 partierna som har genomfört den här politiken. Inte svenska folket har inte velat ha den här politiken. Så det är ju ett enormt svek mot demokratin också, det som har hänt. Och vi ligger ju fortfarande på nästan 100 000 nya uppehållstillstånd varje år. Även om då själva asyldelen har gått ner. Men istället har ju då anhöriginvandringen för de som kom tidigare gått upp. Och de som inte söker asyl söker arbetstillstånd för att jobba för 10 000 eller 12 000 kronor i månaden. Så det är ju där precis källan till problemet ligger. Det är precis det ni säger, och framförallt det du sa, det här med plåster, det här med att skära sig. Och vad de anför nu, som vad de ska göra, de här åtgärdspaketen för vad som, de här parallellsamhällen, det är plåsterpolitik. Ja. Mm. De säger att det ska vara fler poliser och man ska satsa på välfärden. Mm. Men hallå, vad hjälper det? Alltså, Sverige har varit så otroligt schyssta mot de här människorna som har kommit hit. Mm. Vi har gett dem bidrag, vi har gett dem, det går säkert att ha, liksom, ge ännu bättre förutsättningar, men just när det gäller det materiella och det fiskala, om man säger så har vi varit så otroligt schyssta.
Och vi har ändå fått den här skiten. Vi får ändå folk som kastar sten på vår blåljuspersonal. Det är tacken. Och om det är tacken, då ska vi inte ösa mer pengar över dem. Och om det är någon som inte tror på vad det du säger, Erik, så är det bara att åka till IKEA en vardag. Alltså, det är, där har de pengar, de här som har kommit hit. Eller åk till Arlanda. Och framförallt, jag var på Arlanda under pandemin. Jag var nästan ensam som svensk. Det var bara de som skulle till andra konstiga länder. Ja, så det är klart att det finns pengar. Ja, precis. Och tillbaka till det här med koranbränningen. Om man tycker det är så fruktansvärt, då får man väl flytta till ett land där inte det förekommer. Det går jättebra. Jättebra. Mellanöstern. Mm. Ta nästa flyg till Mellanöstern och istället för att hålla på och bråka här. Och alltså, det är så här, svenska politiker och framförallt svenska allmänheten måste förstå att det här återigen skära sig i armen, det är det som är problemet. Vi kan liksom inte hålla på att byta ut knivarna mot trubbigare. Det här är ett problem. Och det är så här, jag ska inte heller säga att det sätt som vi lever på är det rätta. Jag menar, vår civilisation håller ju på att förstöra sig själv. Det kanske är så att man kanske borde gå med i motståndarlaget. Man kanske skulle bli arab. Liksom. Då kanske man finns kvar på planeten om 300 år. Men så länge som vi har ändå en svensk majoritetsbefolkning och vi ändå gillar att leva på det sätt som vi gör. Jag menar Magdalena Andersson, hon bor i samma kommun som jag. Hon är moderat kommun. Hon uppskattar ändå det här villasamhället med i princip helt svensk homogen befolkning. Hon gillar ju det. Men då kanske man ska försvara det också. Och då kanske man borde liksom förstå att vi kan inte så här hjärntvätta folk att bli som vi. Utan de har ju sin kultur och sitt sätt att leva på. Och de har tydligen inga spärrar när det gäller, inte alla då såklart, men tillräckligt många har inga spärrar när det gäller att kasta sten på blåljuspersonal. Och då tycker jag så här, har man den uppfattningen, vi har varit så himla snälla nu i så många år, har man den inställningen, då kan man lämna. Och vi måste faktiskt hitta ett sätt där vi kan få även de som är födda i Sverige med svensk medborgarskap, vi måste utreda det otroligt noggrant om det finns något sätt som gör att vi kan få dem att flytta tillbaka till en kultur där de kan trivas och passa in. Jo, men precis. Det är ju det. Vi har vår tradition. Vi har, svenska folket var fattigt under 1800-talet och sen med industrialismen och hårt arbete byggt upp ett välfungerande samhälle. Och det till det samhället som nu folk kommer från dysfunktionella kulturer och bryter ner och gör Sverige dysfunktionellt. Vad är meningen med det? Det är ju som du säger, vi i Sverige måste försvara våra värderingar. Vill man ha andra typer av uttryck, kulturuttryck, ja, då får man åka till andra delar av världen. Det är varsågod, det finns alla möjliga olika kulturer. Vill man vara och bo i Sverige, då måste man respektera det som är det, den svenska utgångspunkterna. Ja. Och det är det som är också volymen är en sak. All vetenskap har sagt hur länge som helst att har man en stor diaspora så går inte den att integrera, utan det blir en subkultur. Så volymen är ju en del som har varit fel. För en del brukar säga att vi har alltid haft invandring. Jo, men andelen utlandsfödda har varit under 1% under större delen. Och där hör det hemma att ligga på den nivån, volymen. Och det andra är att när man tar hit folk, att man talar om vad det är som gäller. Det är, för Sverige hade vi integration, skrev till och med Invandrarverket på sin hemsida. Det är att svenskar ska lära sig lika mycket om hur det är i muslimska länder som muslimer ska lära sig hur det är i Sverige. Gör de fortfarande det? Nej, det jag skrev om det i en blogg någon gång på 00-talet, då togs den sidan bort som förklarade detta. Men det är ju den ideologin som har levt, och det är ju den ideologin som många har fått till sig. Och det var ju till och med någon som intervjuade de här kravallerna som sa det. Varför har ni tagit hit oss om ni inte lyssnar på vad vi säger? Jaha. Alltså,
Vad intressant. Och det ligger tydligen... Det tycker jag var rätt intressant att han säger. Ja, för då, precis. Då kanske... De uppfattar ju att de har blivit bjudna till Sverige. Och det stämmer ju. Reinfeldt sa ju det här, öppna era hjärtan. Alltså det, även då Angela Merkel i Tyskland bjöd ju in Mellanöstern att komma till sina länder. Och blir man inbjuden i de kulturerna, ja, då är det världen som ska stå för notan. Men då förstår man ju mer deras agerande. Exakt, ja. Men det är rätt intressant för att Socialdemokraterna har ju till viss del förstått det här problematiken, och SD har ju definitivt gjort det. De kallar det för ett asocialt beteende och det ska kunna leda till utvisning. Men hur Socialdemokraterna vill tackla det här, de vill sätta föräldrarna i sådana här föräldrastödsprogram och det ska gullas med dem. Ja, allt ska vara frivilligt. Och, precis, kallas för öppna insatser när det handlar om tvingande. Det kommer ju inte leda till någonting, och framförallt vad de kommer att göra, de kommer lägga allt ansvar på socialtjänsten. Helt plötsligt ska socialtjänsten blir den expertmyndighet på islamism och hederförtryck. Vilket gigantiskt uppdrag och vilket svårt uppdrag. Alla som har haft kontakt med socialtjänsten kan räkna ut och förstå att de kommer inte klara det här. Alltså det finns inte en chans. Och det är så här, man har ju svenska för invandrare för att invandrare ska förstå svenska och även myndighetssvenska då. Men de förstår ju inte det. Man kan ju prata hur mycket som helst, man kan ha hur mycket föräldragrupper som helst, man kan ha så mycket socialinsatser som helst. De förstår inte det språket. Det språk de däremot förstår, det är ju till exempel i Malmö där man hade stenkastande ungdomar, och hyresvärden då läste innantill i kontraktet att ja, men ställer man till kaos i området, då förlorar man hyresrätten. Gjorde de det? Det språket förstod de. Ja. Åkte de ut? Jag tror att de hotade. Ja, möjligen att det var en familj som åkte ut, men det räckte. Sen upphörde stenkastningen. Så att om man nu skulle utvisa, riva upp medborgarskap och säga att vi gör det här för att det här är ett existentiellt hot mot Sverige. Så att vi måste riva upp här 100 medborgarskap. Det spelar ingen roll, ni är statslösa, ni får bli statslösa, men vi har gjort en deal här med ett annat land, så vi deporterar er dit. Och det är mot alla FN-regler. Men det språket förstår de. Då tror jag att det skulle liksom, och man kanske skulle ha så här kurser för politiker. Kaosspråk för politiker. KFS. Ja, nej, vi får lära återkomma i det. Ja, verkligen. Vi byter nästa ämne, och det är, måste jag se på mina papper här. Jo, det var ny förtroendemätning av partiledarna. Det är ju alltid lika spännande eller ospännande, ja, kanske, precis. Läsa om de här förtroendemätningarna. Under många år har det varit så att små partiers partiledare har legat väldigt bra till i de här mätningarna. Annie Lööf låg ju väldigt högt ett tag på de här mätningarna. Men nu har det lite grann ordningen återställts. Så nu är ju prispallen är ju Magdalena Andersson, Ulf Kristersson och Jimmie Åkesson då, som är de som har mest förtroende, även om siffrorna är inte så jättehöga. Magdalena Andersson 54, Ulf Kristersson 34 och Jimmie Åkesson 26%. Då. Annie Lööf fortsätter sjunka, hon är nere nu på 18% då. Men jag tycker det är viktigt att de tre största partierna som är ju dominerar. Jag har börjat irritera mig på de här bilderna som ofta är i tidningarna, att de här små partierna är lika stora som de stora partierna. Men gör man dem relaterat till väljarstödet, så blir de ju pyttesmå, de andra partierna, jämfört med de här tre största partierna. Va? Och jag tycker man måste försöka få in den bilden i människors mentalitet igen. Det är faktiskt de här tre partierna som är de stora, och de är verkligen vänster, höger och konservativt, så att säga. Det är en bra alternativ att välja på, men som är små partierna tycker jag är lite... Men alltså, vår statsminister får drygt hälften av stödet. Ja, ganska stort eller mycket stort förtroende. Och en anledning till att de får mer än Jimmie Åkesson är, visades i den här mätningen från Novus, är att sverigedemokratiska väljare, de tycker ju väldigt bra om Jimmie Åkesson. Såklart, ja. Men de ger rätt stort stöd också till, eller ganska stort förtroende då, till Ulf Kristersson och Magdalena Andersson. Men moderatväljarna, de ger mycket mindre
förtroende till ja, framförallt Jimmy Åkesson då, och för att inte prata om sossarna då. Socialdemokratiska väljare ger lågt förtroende både för Ulf Kristersson och Jimmy Åkesson. Så det är en anledning till att Magdalena Andersson ligger högt. Det är att hennes väljare är snåla med förtroende mot de andra partiernas partiledare. Det tycker jag är en intressant tolkning. Eller så kan man ju tolka det som att sverigedemokrater är mer tolerant mot andra. Exakt. Precis. Det är precis det som är poängen. Va? Att socialister verkar vara mer ogina mot de som inte tillhör det egna laget. Va? Och det har väl med att socialism är ju inte demokratisk egentligen. Utan socialister börjar använda demokrati som ett verktyg att nå makten. Snarare än att ta till sig innebörden av demokrati, det vill säga det där med yttrandefrihet och allting sånt. Va? Så det kan vara ett utslag av det. Men det är min slutsats, det är att sverigedemokratiska väljare är mer toleranta än andra. Pressen lyfter ju Magdalena Andersson rejält. Mm. Och tittar man då på december 2010 då, när vi hade Fredrik Reinfeldt, han fick ju förtroendesiffror på 70%. Mm. Så att, och då var det inte ens någon krig eller pandemi. Eller nej, precis. Och det var inte uppenbart vad han höll på med. För jag trodde ju inte att Moderaterna hade öppnat gränserna. Utan man var ju lite flytande i retoriken, men jag tror att och det var ju för att få fler väljare, man skulle ju vara det stora allmänna partiet för alla liksom, och då vill man inte vara alltså ha vassa kanter, så jag tror det var en retorisk taktik, men de var ju mycket värre i kommuner, landsting och riksdag än vad de gav sken av. Alltså det var ju sjukhusen hade ju liksom gratis vård för alla som kom, och alltså det var mycket värre än vad det, och så där lurade ju Moderaterna väljarna. Det sjönk ganska snabbt senare också. Ja, exakt. Det var ju därför det har sjunkit ihop på partiet. Men jag vill bara nämna lite grann här om opinionsläget rent allmänt. Att det är ju så mycket tal om nu att ja, vänstern kommer vinna och Magdalena Andersson går starkt. Och så här. Jo, absolut. Men det är så här att varenda gång i efterkrigstid som Socialdemokraterna har haft 43% eller mindre som valresultat, så har de varit tvungna att regera med stöd av Miljöpartiet. Mm. Miljöpartiet, om de här siffrorna håller för Magdalena eller för Socialdemokraterna, då kommer Miljöpartiet åka ut. Mm. För att det finns inga andra som kan ge så mycket stödröster till Miljöpartiet som Socialdemokraterna. De kan säkert få något från Vänsterpartiet också. Det är det ena. Så att det är de här siffrorna, även om man tycker att 36% är mycket. Nej, historiskt sett så är det väldigt lågt. Det är faktiskt, de skulle historiskt sett behöva ytterligare 7 procentenheter för att liksom kunna säkra makten utan Miljöpartiets stöd, om man tittar på det historiskt. Och utöver det så är det så här, om man tittar på 90-talet då, när Socialdemokraterna tog hjälp av Centerpartiet för att då regera. Ja, det var ju för att slippa ha med Vänsterpartiet att göra. Ja. För att då hade Socialdemokraterna och Centerpartiet egen majoritet i riksdagen. Mm. Det har de inte idag. Nej. Långt ifrån. Så att då skulle man faktiskt, på tal om Reinfeldt då, så en fråga som han formulerade, eller en radda med frågor, var faktiskt väldigt bra. Vad ska du göra? Hur ska du göra det? Och med vem ska du göra det? De frågorna skulle man faktiskt behöva ställa till Magdalena Andersson inför valet. För att om hon ska genomföra någonting av dignitet, då måste hon se till så att Vänsterpartiet och Centerpartiet är överens. Annars så är hon bakbunden. Ja. Exakt. Men vad som är, jättebra, men lite kul också att konstatera att nu är det ingen diskussion om på vilken block som pressen och media sätter Centerpartiet. Nej. Det är alltid på vänsterdelen och det är rätt kul att se. Och det är därför Centern fortsätter sjunka nu, för nu börjar väljarna inse det att det är ett vänsterparti nu. Definitivt. Ja, och då har vi sista ämnet. Ja.
Miljöpartiets saknar nästa lillpluttparti. Miljöpartiet saknar kandidater i var fjärde kommun. Det är Sveriges Radio har kollat upp det, var partierna har registrerats namn då, för det är ju det man gör för valsedel då. Och då är det alltså var fjärde kommun som saknar en lista för Miljöpartiet. Och jag tittade in innan vi gick hit nu på hur det var förra valet, och då var det ju så att sossarna hade ledamöter i alla fullmäktige i landet, 290 kommuner. Och det parti som hade näst mest, det var Sverigedemokraterna då. De fattades i två Norrlandskommuner då, med 21 ledamöter. Där fanns det ingen SD-representant då. Och det är alltså i paritet med sossarna då, medan Moderaterna saknade 9 kommuner och, ja, och sen var det ju också en fallande skala. Intressant, ja. Intressant, verkligen. Jo, men vi sa det här i försnacket att det tyder lite grann på att Sverigedemokraterna är ju den här nya breda rörelsen. Mm. Alltså nu hoppas vi ju alla i det här rummet på en kollaps för socialdemokratin. Men Magdalena Andersson lyckades skjuta upp den några år. Att man ligger bättre till än Moderaterna i den här frågan, och man är så pass mycket yngre parti, det säger ju rätt mycket att man har liksom kunnat bygga upp den här organisationen. Och jag, som våra poddlyssnare vet, var ju engagerad i Nydemokrati på 90-talet. Så att jag har ju sett från insidan hur svårt det är att bygga upp ett parti, rekrytera och skapa någon form av partikultur liksom, som håller ihop partiet. Och det har man lyckats från Sverigedemokraternas håll på. Ja, om man är generös så kanske på 30 år. Men jag skulle nog säga att den riktiga formationen av partiet är ju yngre än så, så att säga. Jo, det är, jag räknar partiets start i och med valet 2002. Det här Fridagsgäng som man brukar prata om samarbetar med Skånes Väl, som ju var en samarbetsorganisation med kommunala partier och fick sin riksdagslista utskickad. Det var då man kom över 1%. Så att då, där kan man säga att partiet startade. Men jag tror också Miljöpartiets ointresse ute i landet, det beror ju mycket på, tror jag, att landsorten har ju nu fått smaka på Miljöpartiets politik. Ja, exakt. Höjda bränslepriser, vindkraftverken som står liksom överallt numera. Och hon då som representerar, hon står upp för mångfald, men hon väljer att bo i Limhamn istället för att bo i Rosengård, som är en annan del i Malmö. Och hon säger själv att hon säger inte rakt ut att hon inte vill bo nära ett vindkraftverk, men hon vill ju andra sidan inte svara på frågan om hon kan tänka sig göra det. Så att vi kan nog tolka hennes svar som att hon inte vill bo nära ett vindkraftverk, och ändå ska antalet vindkraftverk i Sverige fyrdubblas enligt henne. Precis, det tycker jag är den värsta sortens politiker. Ja. De som uppträder som om de vore goda i det offentliga, men sen i det privata gör då tvärtom och smiter ifrån allt ansvar. Ja, det är en riktigt plakatpolitik och det är hycklande. Ja, det är det. Ja, var det allt för idag? Ja, tror ni, jag tror det. Eller är det något mer ni vill tillägga? Nej, men det är väl också det här att vänstern saknar den här liksom engagemanget idag. Alltså att Miljöpartiet, även om de inte liksom når några bredare massor i de här landsortskommunerna, så kunde man ändå tänka sig att det fanns någon form av idealism liksom där. Men det saknas ju, och jag tror att det även brister liksom i de andra partierna, Moderaterna till exempel. Vad är deras vision om Sverige? Jag kan inte riktigt säga det. Är det låga skatter, är det billig städhjälp eller vad? Det är bra att du lyfter. Jag tycker vi tar det nästan som ett ämne, för att det bör diskuteras. Var är Moderaternas vision? Ja. Jag håller med dig. Ja. Så det var det jag kom att tänka. Men det kanske vi inte tar det nu. Det var intressant. Ja, bra. Vi tackar för idag och på återseende inom kort, inom nästa vecka då. Det gör vi. Tack för oss. Hej. Hej då.